Ja, det finns en liten risk att det som har varit serien om mina cykelturer skulle då kunna möjligtvis övergå i serie om mina fisketurer. Jag är lite osäker på om variationen i den här idén, men just idag så har jag tagit mig ut här. Jag ligger utanför Vitemölle och blickar norrut. Däremot, ja, vi har Haväng, Ravlunda, Maglehem, Juleboda, Friseboda, Rigeleia, ja, ungefär, och så fortsätter så upp mot Åhus till. Och söderut så har vi då Kivik och Stenshuvud. Ja, så ser världen ut. Jag tror att den här serien får bli väldigt kort. Jag tänker att det räcker med ett avsnitt. Om inte plötsligt fiskelyckan urartar